kring skatteflykt är därmed avslutad. Kammaren debatterar då svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation 151 av Edvard Riedel, Moderaterna, effekter på arbetslinjen av försämrat reseavdrag. Och ordet går först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, Edvard Riedel har frågat mig om jag har för avsikt att förändra reseavdraget så att färre kommer att kunna utnyttja det. Det nuvarande reseavdraget har kritiserats för att gynna arbetsresande med bil jämfört med kollektivtrafik och för att det är det avdrag som ger upphov till det största skattefelet. Reseavdragskommittén har föreslagit att det nuvarande reseavdraget avskaffas och ersätts med ett avståndsbaserad och färdmedelsneutral skattereduktion för längre arbetsresor. Kommitténs betänkande har remitterats och vi har fått in många värdefulla remissynpunkter. För att få ett bättre underlag för det kommande arbetet och mer information om hur personer som bor i glesbygd utan tillgång till kollektivtrafik påverkas av förslaget så gav regeringen Trafikanalys i uppdrag att göra en fördjupad analys av konsekvenserna av kommitténs förslag. Trafikanalys har överlämnat sin rapport som nu, tillsammans med kommitténs förslag, analyseras inom regeringskansliet. För att kunna ta ställning till hur regelverket ska se ut i framtiden finns det många aspekter som måste beaktas. Jag vill dock redan nu understryka att regeringens uppfattning är att det ska vara möjligt att kunna bo och verka i hela landet även där kollektivtrafikalternativ saknas eller är begränsade. Tack för det. Och jag vill då ge ordet till interpellanten Edvard Riedel, Moderaterna, och samtidigt informera om att Sofia Westergren, Moderaterna, är också ansluten till denna interpellationsdebatt. Varsågod, Edvard Riedel. Tack så mycket, fru talman, och tack ministern för svaret. Och jag har ju ställt den här frågan till finansministern utifrån att 8 år med alliansregering och arbetslinje innebar mycket stora intäkter till vår gemensamma välfärd. Det gjorde också att människor fick behålla mer pengar kvar i sin plånbok. Och totalt sett alla de jobbskattadragen som har genomförts både när vi satt i regeringsställning vid Moderater och därefter när vi har fått igenom olika budgetar gör ju att människor har flera tusen lappar kvar extra varje månad när skatten är betald, och det har också ökat arbetskraftsutbudet och gjort att vi har, som sagt var, mer pengar till den generella välfärden. Det som oroar mig med regeringens och samarbetspartiernas förslag på att försämra reseavdraget är ju att det också monterar ner arbetslinjen. Det slår mot människor som bor utanför våra städer, men det monterar också mycket kraftigt ner den arbetslinje som under många år byggdes upp och tjänade Sverige väl. Man har höjt bensinskatten från den här regeringens sida. Man har höjt dieselskatten. Man har höjt fordonsskatten väldigt mycket och i omgångar. Och nu planerar den här regeringen också då att kraftigt försämra reseavdraget. Så pass mycket så att för väldigt många så handlar det om en tusenlapp eller två i ökad beskattning varje månad. Och på det sättet rullas arbetslinjen tillbaka. Det görs mindre lönsamt att arbeta. Mindre lönsamt att gå från bidrag till arbete. Mindre lönsamt för den som arbetar att arbeta några timmar till. Det, fru talman, är mycket allvarligt och kommer på sikt också att skada den svenska ekonomin. Och därför har jag ju då läst ministerns svar innan. Jag lyssnade också på ministerns svar här i talarstolen. Och det låter bra, fru talman, det ska jag säga. Ministerns svar låter bra. Hon säger på slutet att hon understryker att regeringens uppfattning är att det ska vara möjligt att bo och verka i hela landet. Även där kollektivtrafik saknas eller är begränsad. Det som gör mig oroad, fru talman, och som jag gärna skulle vilja att ministern svarar på, vad betyder det? Det kan ju betyda precis ingenting. Betyder det att bensinskatten inte ska fortsätta höjas? Att dieselskatten inte ska fortsätta höjas? Att när reduktionsplikten införs, att man ska kompensera för de ökade kostnaderna? Innebär det att man inte har tänkt att chockhöja fordonsskatten vid årsskiftet? Innebär det att man inte tänker lägga fram förslag där hundratusentals människor blir av med möjligheten till reseavdrag? Och där ytterligare hundratusentals människor får sänkta möjligheter att göra reseavdrag? Vad betyder de orden, fru talman, som finansministern säger i talarstolen? Att det ska vara möjligt att bo, leva och verka i hela landet?
Är det tomma ord eller betyder det någonting? Det skulle jag mycket gärna vilja att finansministern svarar på. Innebär det att man inte kommer att lägga fram fler förslag som urholkar arbetslinjen, som gör det dyrare att använda bilen till och från sitt arbete? Är det det som finansministern menar när hon säger att det ska vara möjligt att bo, leva och verka i hela landet? Det skulle jag mycket gärna vilja ha svar på, för talman. Tack för det. Då går ordet till Sofia Westergren, Moderaterna. Varsågod. Fru talman. Den här drastiska försämringen utav reseavdraget har mött hård kritik, och det är med all rätt. Vi lever just nu under en coronapandemi där bilen är ett säkert alternativ ur smittskyddssynpunkt. Försämringen av reseavdraget förväntas drabba 200 000 personer som kan få en ökad skatt per år på 10 till 20 000 kronor. Så att det är rejäla skattepåslag återigen som drabbar dem som inte har en utbyggd tunnelbanetrafik att välja på. Det är alltså landsbygden, glesbygden som får bära den här kostnaden också. Jag möter företagare som redan nu har svårt att hitta kompetensförsörjningen, att hitta folk att anställa. Vi har människor som behöver förflytta sig ifrån bidrag till arbete. Incitamentet minskar att göra det här när det blir för dyrt att ta sig till arbetet. Ska vi genomföra en så kraftig försämring av reseavdraget så behöver vi också ha ett bidragstak. Och ett bidragstak är också det som Moderaterna föreslår. Vi vill alltså inte jaga bort bilen innan ett alternativ finns. Och för de här människorna finns inget alternativ. Det finns inte tunnelbana i hela Sverige. Så vad tycker ministern om kommentarerna att regeringen vill göra många saker snarare än att göra rätt saker? Och kan ministern se att det här drabbar landsbygden och montera ner arbetslinjen ytterligare, att det kommer bli svårare att få folk ifrån bidrag till ett arbete? Tackar. Tack för det. Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, börjar med att understryka att här finns alltså inget förslag från regeringen. Det är ett utredningsförslag, och som regeringen därutöver har bett Trafikanalys att analysera ytterligare. Och nu tittar regeringen på både utredningsförslag men naturligtvis också på den analys som ansvarig myndighet har gjort. För att man långsiktigt kunna leva och verka och bo i hela landet så är det viktigt att vi ställer om vår fordonsflotta. Det finns ju inget som inte pekar på att bensin och diesel kommer att bli dyrare och dyrare i takt med att åren går. Och därför är det viktigt att vi, och därutöver så behöver vi göra det av rena klimatskäl. Och därför är det viktigt att de bilar som nu säljs i Sverige, att de är miljövänliga. Att det är mer som kan gå på el, att det är mer laddhybrider och att de direkta bensin- och dieselbilarna som säljs drar så lite som det bara går. Och det är det som är tanken med utformningen av bonus-malus-systemet. Det är ju för att de bilar som vi säljer idag, de kommer ju finnas under många år, och många av dem kommer sen hamna i glesbygden som efter att de har kanske varit förmånsbil under 3 år, och sen hamnar man hos privatpersoner, inte sällan i glesbygd. Och då är det viktigt att de bilarna drar sig dit som möjligt, så att det ska vara möjligt också i framtiden att kunna bo och verka i landsbygd. Därutöver har ju regeringen drivit många förslag för att underlätta livet för människor som bor i glesbygd. Vi har maxstöd, vi har stöd till handel, vi har lagt mer pengar på vägunderhåll och byggt ut servicekontoren, bara för att närma några saker. Regeringen har också vidtagit viktiga åtgärder för att stärka arbetslinjen.
bland annat ökat möjligheterna till utbildning, avskaffat vårdnadsbidraget som infördes under alliansregeringen och infört utbildningsplikt för nyanlända. Sen vet jag att Moderaterna tycker att den förstärkta a-kassan som regeringen nu har genomfört är ett sätt att urholka arbetslinjen. Men jag delar inte uppfattningen från Moderaterna att till exempel de bagarna i Älvsbyn som nu riskerar arbetslöshet att de ska få en kraftigt försämrad a-kassa från 1 januari. Eller att ungdomar som har jobbat nu i något år, ett och ett halvt år, ska få väldigt mycket sämre a-kassa, de som har grundbelopp på det sätt som Moderaterna föreslår. Jag tycker att det är, tror inte att det är en politik som håller ihop landet, vare sig mellan ung och vuxen eller mellan glesbygd och storstad. Och där ska jag komma ihåg att arbetslösheten är högre i glesbygd. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Edvard Riedel, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och låt mig först börja med att säga att självklart har ju finansministern helt rätt i att det här är ett utredningsförslag. Men för den som lyssnar kan det vara bra att veta att det är alltså regeringen som har beställt precis det här förslaget. Det är inte så att regeringen inte har någonting med det att göra, utan regeringen har sagt att vi vill att ni tar fram de här sakerna för att åstadkomma en del mål. Och nu har man fått tillbaka svaret på detta, och då är det ju rätt rimligt, fru talman, att vi för den debatten publikt. Därför att det är ju det som sen kommer att ligga till grund för de förslagen som regeringen kommer att lägga fram. När det gäller omställningen så blir ju det ibland en märklig debatt i den här kammaren. Det finns ju ingen som är varken för eller emot om, eller så att säga, det finns ingen som är emot att vi ska göra en omställning, utan alla är för. Frågan är ju snarare hur det ska gå till och vem det är som ska bekosta den här omställningen. Och där har jag och finansministern och våra två partier väldigt olika uppfattning. För det är ju inte så att den som inte har råd att köpa en ny bil eller har råd att köpa en ny elbil blir hjälpt av att finansministern säger att vi ska göra det så himla mycket dyrare för er att tanka. Vi ska göra skatten på era bilar mycket dyrare och vi ska på alla sätt och vis vi kan försöka försämra för er så att det blir mindre marginaler. För problemet är, hade man råd, då skulle man ju köpa en elbil redan från början. Det är ju inte så att människor vill ont eller inte bryr sig om miljön och klimatet. Man har inte råd, fru talman. Det är ju det som är problemet. Och när finansministern då på något sätt försöker få det till att vi ska nu hjälpa människor genom att göra det väldigt mycket dyrare, se till att de får mindre marginaler, mindre pengar att leva på. Det är inte att hjälpa människor, fru talman. Den höjda bensinskatten sen Magdalena Andersson blev finansminister är 1,82 kr i höjda skatter. När det gäller fordonsskatten, en Volkswagen Tiguan till exempel på diesel kostade när Magdalena Andersson blev finansminister 2,500 kr i fordonsskatt, kommer efter årsskiftet att kosta 14,500 kr i fordonsskatt. Och det är ändå en av de bilarna med rätt måttfulla höjningar. Många bilmärken har långt över 1000% fordonsskattehöjning. Man lägger nu fram ett förslag, för det är regeringen som har beställt det här. Man lägger fram ett förslag för att försämra resavdragets möjligheter. Hundratusentals människor kommer att bli utan möjlighet till resavdrag som idag har det. Och många av dem som har ett resavdrag kommer att förlora både 1 000 och 2 000 lappar i månaden. Det blir en ökad beskattning för de som inte har alternativ till bilen. Allt det här sammantaget urholkar givetvis arbetslinjen. Det gör det mindre lönsamt att gå från bidrag till arbete. Det gör det mindre lönsamt att stanna kvar i arbetslivet. Och fru talman, det ger oss i framtiden minskade möjligheter till det som arbetslinjen la grunden till. Något lägre beskattning på hårt arbetande människor, lärare, sjuksköterskor, poliser som får behålla några tusenlappar extra varje månad i skatt. Men vi blir fler som kommer ut och arbetar. Det gör ökade skatteintäkter, mer pengar till att bedriva gemensam sjukvård, gemensam skola och så vidare. Trafikanalys konstaterar att 40-50% av resorna i gles- och landsbygd med det förslaget den här regeringen har beställt kommer att förlora möjligheten till resavdrag. 40-50% av de som bor i landsbygd och på glesbygd. Och det här, fru talman,
Är det inte, hur mycket finansministern än säger det, att hjälpa människor som bor utanför våra städer? Det här är tvärtom att brandskatta människor. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till Sofia Westergren, Moderaterna. Varsågod. Nej, det var till Sofia Westergren. Var inte finansministern den här gången. Men jag tänkte göra det ganska kort. Varsågod Sofia Westergren. Fru talman. Finansministern nämnde nu som en alternativ att de på landsbygden ofta kan ta del av förmånsbilar som plockas ut i kanske 3 år och så säljs begagnat. Nu är det ju så också att jag har hört att minister Per Bolund har föreslagit att det ska bli försämrade möjligheter även där, att förmånsbilar inte ska vara så mycket förmånliga längre. Förut har det varit en möjlig fordonskedja att man får ut förmånsbilar med senaste tekniken med avseende både säkerhet och miljö som sedan vanliga människor har råd att köpa. Nu är även det ska täppas till och göra det allt svårare för folk på landsbygden att få en bättre bil att köra på våra svenska vägar med. Så allt detta sammantaget utav bonusmalus, utav försämring utav förmånsreglerna, försämring utav reseavdragen, det blir dyrare på landsbygden. Vi har sämre bilar, mer begagnade bilar på våra vägar som då inte har den senaste teknik avseende miljö eller säkerhet. Så fru talman, jag vill fråga finansministern om hon kan se att det blir dyrare för alla de på landsbygden som behöver ha bilen och inte har råd ännu till elbilen, utan att man får se nu en övergång som inte kan belasta människor på landsbygden som behöver komma till sitt arbete för att bli goda skattebetalare som ska se till att vi kan göra bra välfärd i det här landet. Tackar. Tack för det. Nu går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Är det avslutande nu? Nej. Nej. Tack fru talman. Edvard Riedel säger att ja, men regeringen har ju beställt den här utredningen, det är därför den ligger på bordet. Ja, nu har ju Moderaterna också beställt den här utredningen. Moderaterna satt ju med i glesbygdskommittén. Och där föreslog var ju ett av de förslagen att man skulle göra om reseavdraget till ett avdrag som utgår från hur långt man har snarare än vilka kostnader man har. Vilket ett så här reseslagsneutralt reseavdragssystem. Och det är det som var uppdraget till den här utredningen. Det var någonting som Moderaterna var med och föreslog. Och ska det bli verklighet, ja, då måste det ju utredas. Så det kanske är bra om Moderaterna påminner sig om man själv har suttit och föreslagit i en kommitté. Och också då uppmanat regeringen att utreda. Kort bara om förmånsbilar. Där är det ju så att i dagsläget när man har tittat över förmånsbilsvärdena så har det visat sig att det är en så här som det. Poängen med förmånsbilar är ju att det ska inte vara någon skillnad om man plockar ut pengar som lön eller som bil. Ja, att det ska vara samma beskattning. Men det har visat sig nu att så som systemet har utvecklats de senaste åren så har det blivit mer lönsamt att plocka ut en bil snarare än att plocka ut som pengar. Det innebär att det finns en skattesubvention i att ha en förmånsbil. Det är en väldigt dålig fördelningsprofil på det. Eftersom många av de flesta som plockar ut förmånsbil har högre inkomster. Så det innebär att receptionisten sitter och skattesubventionerar direktörens bil. Det tycker jag är dåligt. Utan det ska naturligtvis vara det som var ursprungstanken med förmånsbil, att det ska vara skattemässigt neutralt. Och det är det som vi gör den omläggningen, är att det ska vara skattemässigt neutralt och alltså inte att vanligt folk ska subventionera direktörernas förmånsbilar. Edvard Riedel säger att alla är för omställning och den gröna omställningen. Där kan jag bara konstatera att Moderaterna genomför ju i sin budget mycket stora nedskärningar på klimatpolitiken samt som man satsar mycket på att vi ska släppa ut mer. Det är 3 miljarder i nedskärningar på den direkta miljö- och klimatpolitiken.
Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till just interpellanten Edvard Riedel, Moderaterna. Varsågod. Tack för talman. Och ja, om man försöker göra riktigt långa hopp så kan man försöka få ihop saker och ting. Den landsbygdsutredning som gjordes och som, vad jag vet, alla partier i praktiken ställde upp på. Den handlade ju om allt från att utlokalisera statliga jobb från Stockholmsregionen ut i landet, underlätta och förbättra möjligheterna att leva och bo i hela Sverige och framförallt då utanför våra stora städer. Det den här regeringen har gjort därefter är ju att man har gjort utredningsdirektiv som man har fyllt med helt andra saker. Med en önskan om att minska bilåkandet. En önskan om att lägga in miljöaspekter som en skäl till varför man ska göra omfattande, fru talman, omfattande försämringar av möjligheterna till resavdrag för hundratusentals människor som använder bilen till och från jobbet. Inte för att de tycker det är roligt, utan därför att de inte har några andra alternativ. Det är ju två vitt skilda saker. Det kan ju vara bra för den som lyssnar och komma ihåg. Den ena utredningen handlade om att underlätta och förbättra möjligheten för människor utanför städerna. Den här regeringen har bestämt sig för att man ska slå på dem som bor utanför städerna och deras möjligheter att faktiskt få lite pengar kvar i plånboken när man åker till och från jobbet och går och arbetar. Jag tror, fru talman, att ministern aldrig svarade på min fråga, och jag tänkte prova i alla fall, för det är så det här instrumentet är konstruerat, att ministrarna kommer till riksdagen, svarar på riksdagsledamöternas frågor. Jag skulle vilja veta, fru talman, vad ministern menar med att man ska kunna leva och bo i hela landet. Innebär det fortsatt ökade kostnader, höjda skatter på människor som jobbar men bor utanför våra städer? Är det finansministern menar? Eller menar hon att det ska bli lägre kostnader för dem utanför våra städer? Tack så mycket. Tack, och då går ordet för ett avslutande inlägg till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman. Ja, nu är det ju så att Moderaterna i landsbygdskommittén stod bakom det slutbetänkandet. I det slutbetänkandet så föreslår man ett avståndsbaserat reseavdrag, och man vill spara, om jag minns, 2 miljarder på reseavdraget. Det var Moderaterna stod bakom. Men Edvard Riedel kanske i nästa interpellationsdebatt vill komma hit och läxa upp ledamoten, den moderata ledamoten då i landsbygdskommittén, eftersom han här inte står bakom det som Moderaterna i den kommittén föreslog. På frågan om det ska gå att leva och bo, vad jag menar med det, det föreslog jag. Det svarade jag på redan i den första repliken som jag hade. Och den poängen som jag försökte göra, det är att för att långsiktigt säkra möjligheten i Sverige att kunna leva och bo i hela landet, då måste vi ställa om vårt sätt att resa. Därför att fortsätta som man gör nu, det är att låsa in människor i en lösning som inte är ekonomiskt långsiktigt hållbar. Den kommer bli dyr, men det är heller inte hållbart för klimatet. Därför behöver vi ställa om hela fordonsflottan. Och det är därför som vi bland annat nu skärper bonusmalus, för att fler av de nya bilarna som säljs ska vara klimatsmarta, för att sen hamna på den begagnad marknad som ju då många människor med vanliga inkomster är en del av, och att de också ska kunna få ha klimatsmarta bilar i det närmaste decenniet. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 151 av Edvard Riedel, Moderaterna, effekter på arbetslinjen av försämrat reseavdrag.